Ove Lind, Lars Erstrand. Bengt Hallberg, kom ett tag, får jag fråga dig en sak. Det här är avdelningen för råa överfall. När jag stod och sa Ove Lind här förut så höll jag på att säga Nisse Lind. Så tänkte jag, det är någon som råkar ha ett dragspel här. Är det? Du har inget, va? Jo. Du har? Ja. Här bakom har vi ett. Dompan, min gamle vän, han har varit hämtat ett dragspel här. Och då tänkte vi, Nisse Lind kan inte ställa upp ikväll. Men det kan du, kanske. Okay. Och med lite hjälp av Rune här och Joje så kanske det rent av kan bli Hot Accordion. Med kan, nöje. Med nöje? Ja. Jag trodde han skulle bli alldeles skräckslagen. Varsågod, maestro.